Okej, hej. Jag heter Felix. Jag ska läsa lite dikter på svenska. Och vi börjar med olyckor i hemmet. Om det inte vore för... Om det inte vore för tidningshögar, ljusstakar, utblommade vindblommor, garnnystan. Om det inte vore skulle kaffepaketet stå här alena. Knivar, gafflar, en skål brysseltåg, ett paket fora, 17 tomater, ett rött kastrullblock, en påse bröd, två bananer, en kall vatten, fem vassa knivar, en radio, 22 kokböcker, en burk spaghetti, en korkskruv paraffin, en korkskruv paraffin och skalet från en mandarin. Inte bara för eftermiddagen. Vaknar om du hoppar i fotändan. Somnar om du slutar. Äter om du dukar fram frukost, om det behövs. Om det verkligen behövs, diskar du och tappar upp ett bar. Bara de små sakerna som sätter eld i kakelugnen. Resten kan jag mycket väl ta hand om. Så där som du säger, då skulle jag tänka i insomnandet. Dagen var bra. Bra var dagen. För att vara precis. För att precisera. Glömmer ofta att precisera önskningar. Och det här. Det här är en önskning. Ovenspisen. I gäspningen känner jag mest ljudet i öronen och knagningen i käken. Tröttheten känner jag inte egentligen. Här är en fot och här är den andra. Här är fötterna i ändan av benen. När du steker bacon i julkanspannan i smör, är det fettbalkarna jag oroar mig för. 10 centimeter framåt, du bränner dig. Funderar du någonsin över fettbalkarna när du steker bacon i julkanspannan i smör? När vi sedan ätit klart, är det du som diskar. Du diskar, jag och grönsaker. Och kaffekoppar diskar vi aldrig. Kaffekoppar diskar vi aldrig. Småsnören. Småsnören är svåra att knyta. Att knyta skosnören är svårt. Att knyta skosnören är att stå på ett ben, stå på ett annat. Att stå i skorna, att stå i skor. Att stå i är att knyta skosnören. Snören att knyta, hårda knutar, hårdknut, rosett. Öppna dörren. Att gå ut är att öppna dörren. Dörren, en dörr, gå ut. Öppna en dörr, gå ut. Gå ut.
Att öppna en dörr är att smida en plan. Låset däremellan. Nyckeln, låset, låst, olåst. Att gå ut är att öppna en dörr. Öppna en dörr, sedan en annan. När alla dörrar är öppna är gården en gårdsplan. På himlen ett flygplan. På himlen ett flygplan. Känslan. Känslan jag känner. Jag känner känslan. Jag känner känslan jag upplever. Jag upplever känslan jag vet att jag kan känna. Känslan jag kan ha, det jag kan känna är hur det känns. Hur det känns när alla fingrar kläms. Att klämma alla fingrar. I en bildörr, i en cykelhjul. Fingrar som håller i chokladen. Chokladen smälter inte när kalla fingrar håller chokladen. När kalla fingrar håller chokladen smälter chokladen inte. Känna hur kalla fingrar kläms i en bildörr. Mellan enkarna i en cykel. Det känner jag, det är känslan. Det är upplevelsen. Känningen av känslan. Upplevelsen av känslan. Att känna den. Känningen jag känner. Att känna den. Känningen jag känner. Thank you.